Hej och välkommen till Oslo. Det här är dag 2. Jag pratade igår om att jag skulle till en räktrålare idag. Det kan jag säga, det ställdes in. Jag var tvungen att sitta kvar här på hotellrummet och jobba på förmiddagen. Och det är någonting som är så, det är något som är så skönt med att sitta just på ett hotellrum, ha en kaffebryggare och liksom kunna jobba och få in liksom så här ljudet utifrån, lite så här måsar, vatten, lite så här urbana ljud och så CNN eller CNBC eller Sky eller BBC allra helst på i bakgrunden lite svagt så där. Det är som att man är en del av det som händer i världen men ändå sitter i sin så här trygga skyddande bubbla. Det är väldigt svenskt antar jag tycker just det. Idag så väntar det middag på Mamo som är kanske en av Oslos bästa restauranger. Vi ska få en liten testmiddag där jag tror inte att det kommer vara deras vanliga meny. Men det kommer bli oerhört spännande ändå. De är ju minst sagt kompetenta där. Jag har aldrig ätit där annars. Nu ska jag slänga min taxi och åka iväg och få se en förhandsvisning utav Munchies och Vice film om Norge. Det ska faktiskt bli riktigt, riktigt spännande. Kanske få en bit lunch i sig, sen tillbaka hit till hotellrummet. Fortsätta jobba med en massa annat. För att tydligen så snurrar världen på ändå. Även fast jag är i liksom min bubbla i Oslo. Och sen är det middag ikväll. Det är väl ungefär det som står på schemat idag. Här är ju grejen, jag kan inte få nog av kungskrabbar. Jag har insett att mitt nya mission, det är att lyckas importera en levande kungskrabba till Sverige och sen tillreda den på någon middag för lite bra vänner. Alltså den är som silkeslen, den liknar ingenting annat liksom i matvägar. Jag lägger en länk i beskrivningen under filmen till den filmen som jag och kameran Andreas gjorde när vi var uppe i Kyrkenäs och provade kungskrabba för, det är väl typ ett år sedan. Men sen, alltså de övriga produkterna de har är ju, oh my god, det är liksom de här havskräftorna som var bara hastigt 15 sekunder liksom i den där lilla Big Green Egget med så här röksmak. Och så hade de den här sötman som skaldjur som man precis har tagit upp i havet och tagit av dagar direkt innan de tillagas kan ha. De tappar ju den där sötman på bara några timmar annars. Helt fantastiskt. Nu tänkte jag gå ner här nere. För här under ligger liksom någon form av matsal och hall och så ska vi hitta lite gott att käka. Det är en bra dag.
Det här är Mamo. Fan, jag måste bli bättre på uttalen. Oavsett vilket, det här är typ Oslos bästa restaurang. I alla fall enligt Michelin-rankingen. Och det ska bli så spännande att testa. Ja, lite allt möjligt här inne. Jag vet inte riktigt vad som väntar. Vi går in. Hej, hej. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va ganska bra. Hej Johan, hej. Hej Johan. Okej, så hur bra var då det där? Det var ju helt vansinnigt bra. Det är ju ungefär halva menyn. Lite snabbare tempo än vad de har på en vanlig sittning. Men alltså, när man hanterar råvaror så där magnifikt som de gör. Det är svårt att beskriva. Boken signerar alla kockarna. Nu är vi tillbaka till hotellrummet. Hörrni, tyckte det här varit kul att kolla på. Tryck gärna på like. Det kommer att bli mer Oslo i framtiden. Har ni några tips på ställen jag ska besöka Oslo nästa gång jag åker hit? Skriv gärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Därför att jag är tillbaka imorgon igen med en ny film.